Är den igång så bara? Den är igång så bara. Ja, gud. Ja. Då kör vi. Hej. Hej. Vi har ju förändrat schemat i kursen och, ja. Och plockat om och haft sig. Så att vi sa att vi sätter oss och spelar in en sån här vlogg istället. En liten summering av vad vi lägger till och vad som händer och lite sånt där. Mm. Som sagt, vi skulle ju haft, eller ja, tanken var ju egentligen att vi skulle köra, gå in på Web of Things. Historia nu va? Mm. Och där, men vi hade den föreläsningen redan inspelad så vi tyckte väl att då är det bättre att vi kör en liten sån här grej och pratar lite allmänt om olika saker och ting. Mm. Så det är ju den här föreläsningen. Mm. Ja, den är helt okej att börja kika på nu. Ni kan titta på inspelningen där sen 2 år sedan. Mm. Vi har tittat igenom hela här nu och det är ju inte som så att den här föreläsningen tar sig grunden ganska mycket i boken eller i litteraturen. Mm. Det är egentligen en presentation av litteraturen mot och mycket där vi sitter och pratar lite runt det. Så att den åldras liksom inte riktigt på det sättet som kanske andra föreläsningar gör ibland. Däremot så har det kanske hänt lite sedan 2017 då. När vi spelar in den här. Och bland annat så pratar det i din del ganska mycket. Ska vi se om du minns det här. Men i din del så pratar du ganska mycket om det här med att på något sätt beskriva de här things and web things. Mm, och beskriva dem. Och det var mycket semantik och grejer har jag för mig. Mm. Och i samband med det så nämner vi också att V3C håller på att titta på om man ska ta in det här. Att det ska bli eventuellt en webbstandard så småningom. Mm. Det som har hänt sedan dess är att man har börjat utveckla det här som en webbstandard. Mm. Och det finns en working group. Den bildades faktiskt bara 2 månader tror jag efter vi hade den här föreläsningen och sånt där. Som då heter Web of Thing Working Group som har en egen sida som man kan gå till här. Jag länkar till den här. Och här ser man då lite tidsspannen på det här. Och då ser vi att de har tagit fram ett antal dokument. Mm. En Web of Thing Architecture som beskriver ganska mycket om det här som vi har pratat om i kursen. Och som litteraturen tar upp det här med olika liksom, modeller för gateways och sådana här saker. Mm. Så det beskrivs i det dokumentet. Web of Thing Description som är det som vi kanske pratar mest om i den här föreläsningen då, alltså hur ska vi beskriva våra things på ett standardiserat sätt, vad de har för liksom actions och properties och allt det här. Där har man också jobbat på ett dokument. Men som jag förstår så är det väldigt mycket i grund, alltså det är taget från egentligen det här som de två som har skrivit boken, det är ju egentligen 2 olika doktorsavhandlingar om jag kommer ihåg rätt. Som man har lyft in i det här och sen så sitter man väl naturligtvis och finputsar och jobbar ihop standarden. Så går vi in och tittar på de här dokumenten så kommer vi känna igen oss ganska så väl mot det som finns i den här föreläsningen. Och det kan vara bra att notera medan vi ligger på den här vyn att här ser vi då timelinen att just nu så blir det här en candidate recommendation och man hoppas då på att det här ska bli en recommendation i juni då. Och då är det ju liksom en färdigtagen standard. Så just nu är man i det här skedet att man faktiskt vill ha in synpunkter på candidate recommendationen. Så att, om vi bara klickar oss in på den här, just det, den är fel länken men man kommer rätt om man klickar på den där. Så kommer vi att se att man känner igen vokabuläret. Mm. Thing, det har vi liksom pratat om hela tiden. Vi har pratat om properties, actions och så vidare. Nu minns jag inte om vi nämnde event och sådär. Men det är ju egentligen bara kika här. Mm. Och här finns ganska så tydliga liksom, exempel på hur man kan tänka sig att bygga upp en sån här thing då. Mm. Så vi kommer ju inte ha något krav på att ni följer den här nya standarden på något sätt. Men det är ju helt okej kan jag tycka att göra det. Ni har en rekommendation i boken på hur man skulle kunna precis. Bygga upp det här. Vi kommer väl, vi har väl krav egentligen på att man följer modellen i boken. Mm. Mycket kring de här olika så att det inte blir ett nytt REST API bara liksom så utan att man visar att man har tagit in de här olika delarna. Men sen så, som sagt, så jag kan tänka mig att de har vidareutvecklat det lite eller liksom det finns vissa nya grejer i rekommendationen här men den har ju inte riktigt satt sig än helt eller. Nej, precis. Så det är väl den lilla uppdateringen vi har kring just de bitarna i kursen där. Ska vi gå till kursens sidan där lite? Det var schemauppdateringar så. Vi ska prata lite om, ja inför projektet också. Jag skickade ut, alltså missa inte det.
Att ni ska ju anmäla er grupp. Det är någon som redan har gjort det så. Jag har inte hunnit skapa repron än. För det kommer jag då göra till gruppen. Det är ju ingen jättepanik än så. Men det kommer ni få ett gemensamt grupprepo då så att säga. Så därför vill vi ha in namn och student-ID på olika. Så vi har lite koll på hur många ni är i varje grupp. Och lite sånt där vad ni tänker göra. Ju fortare desto bättre står det. Och jag, ja, när jag får in några stycken så börjar jag skapa repo. Men innan första i tredje i alla fall. Så det är nu den här veckan det här behöver göras. Ja, det är kanske så. Ja, ja jag tror det. Februari kort. Fick lite fråga om deadline. Så har jag fått i både den här kursen och 612. Mm. Men det vi kan observera i den här är väl att, om jag inte minns fel, så projektets deadline på inlämning ligger ju efter den muntliga examinationen. Mm. Och det är ju för att den muntliga examinationen, där tittar vi inte egentligen på implementationen, utan vi tittar på teorin. Det är bara rent frågeförhör så att säga. Och sen så tittar vi på, ja, vad ni egentligen har gjort rent praktiskt under en... under efteråt. Mm. Ja, det ser ni ju där. Ni ser de redovisningen där. Och tittar ni, slår ni det datumet så kommer ni se att den muntliga examinationen ligger tidigare. Ja. Det hade vi med där på... Just det, vi har ju fått in alla isär. Ja. En väldig massa. Ja, ja det är så. Och det jag har tittat också på lite reviewer så. Det ser bra ut tycker jag. Vi har väl precis... Eller ska precis börja läsa igenom dem. Jag skrev ju att det tar ju... Man får nog nästan räkna med att det kan ta 2 veckor. Mm. Sen ni lämnade in dem och det ska vi väl försöka hålla. Men som sagt, ni förstår. Det är mycket att läsa för oss att gå igenom och betygsätta. Och vi har ganska mycket att göra i andra kurser och så också. Men det är ni nog medvetna om. Men så fort som vi bara har möjlighet så kommer ni få feedback på dem och ett betyg på den också. Mm. Och vi kommer väl att jobba som så att vi kommer att läsa igenom era essäer. Först få bilda oss en egen uppfattning, sen och skriva kommentarer och sen kommer vi att titta på Pearsons kommentarer och samköra det lite. Ni fick ju en fråga där och sätta betyg på. Mm. Det är ju ingenting vi går på utan vi har ju vår bedömning och det är ju den som gäller. Så vi kommer inte på något sätt bli färgade av några reviews eller någonting sånt. Sen en sista grej är det väl, eller vad är det med? Men, vi kan ju gå över och titta på det, det gäller väl schemat va? Ja, och precis. Och det här med gästföreläsningar. Vi har ju ett par gästföreläsningar kvar här nu då, som vi har bokat upp. Och de kommer på torsdagar. Vi hade en gästföreläsning in på det nu på torsdag från början. Men det var ingen av gästföreläsarna som kunde den här veckan. Så därför flyttade vi fram det då till nästkommande torsdag den 7:e. Och då kommer Mattias Johansson från Kalmar kommun att komma hit. Ja. Och föreläsa. Mattias han har varit och föreläst tidigare också i andra sammanhang. Men då har han jobbat på ett annat företag och inte på kommunen. Ska bli ganska... Jag tycker det ska bli spännande. Alltså... Det är ju mycket prat om smart cities, det här med liksom att erbjuda data som man kanske sitter på i offentlig, i offentlig förvaltning. Mm. Och kommunerna är ju det som är närmast medborgarna på något sätt. Så jag tycker det ska bli spännande att höra liksom vad finns det för möjligheter. Så han är någon slags utvecklare av digitalisering för kommunen då. Exakt, nu kommer jag inte ihåg vad den officiella titeln var här, men var det... något sånt där digitaliserings någonting. Så det ska bli spännande. Förbered gärna lite sådana frågor om ni har som vi kan ställa under det här seminariet just kopplat då. Då blir det väl, kan jag tänka mig, just mot öppna data, offentlig förvaltning. Jag skulle bara tycka det är spännande att höra, finns det några projekt på gång? Liksom? Hur ser man det? Jag tror det har hänt lite där nu sista tiden också, så det ska bli spännande. Sen har vi följande torsdag då har vi också spännande besök, Martin Frey från Södra Skogsägarna. Martin jobbar på någonting som heter då Södras innovationskontor som de öppnade här i Kalmar för, vad kan det vara, 3 år sedan, något sånt där. Södra är ju som sagt, man känner ju till dem kanske i form av att de äger mycket skog och säljer virke och råvara på det sättet.
ett väldigt, väldigt stort företag. Men då har de öppnat ett innovationskontor som syftar till att kanske... Alltså det vet jag, det är väl det vi får höra, det Martin får berätta, men jag kan tänka mig att det handlar om att man ser att även skogsindustrin behöver digitaliseras på olika sätt och få in liksom innovationstänk i allt ifrån liksom hur man kanske mäter skog med drönare, satellit. Absolut, jag kan tänka mig att det är mycket så analyser av diverse olika data man kan få in också. Mm. Och de har ju varit, de har gjort lite roliga projekt med VR och sådär som de har varit. Och, det blir nog spännande att se där, för det är lite... Det är lite, ja, det känns som det är mycket innovation. Ja, jag tror faktiskt det, även om det kan låta som att det är en väldigt traditionell bransch på något sätt. Jag skrev det här också, viktigt nu, ni på campus, ja. Får ni gå man ur, och kvinna ur huset för att dyka upp på... Ja, ni får liksom försöka komma hit för så vi blir lite folk. Ja. För tar vi väl hit gästföreläsare så vill vi att det är lite, att det kommer... folk hit. Ja, distansare kan man ju förstå att man följer det på distans, ja, naturligtvis. Men campusstudenter bör komma hit. Och det är ju även viktigt för er på distans att följa det live gärna, om ni har möjlighet, tycker vi. För annars så blir det... Ja. Ja, det blir lite svårt att motivera sådana här gästföreläsare. Precis. Nu har vi lite lättare när vi ligger som vi ligger. Det är inte så jobbigt för många att ta sig hit, men... Ja, jag hoppas att ni kommer. Och framförallt även för er på campus, alltså det är ett utmärkt tillfälle att träffa potentiella potentiellt stora arbetsgivare. Tror det finns mycket, alltså alla söker folk, och jag tror säkerligen att både Kalmar kommun och Södra speciellt söker nya utvecklare. Så att ta chansen och snacka lite skit i rasten och sådär. Mm. Brukar kunna ge mycket möjligheter. Absolut. Jag tror ni vet vad ni ska göra. Vi har lite handledningar inplanerade, va? Ja, precis. Ja, det har varit, det kommer lite frågor hela tiden. Det är mycket API-frågor nu. Hate to us, framför allt. Vad frågar man på det? Alltså, mycket handlar om dels hur man strukturerar, hur man ska skicka tillbaka olika saker, hur länkarna ska se ut, hur, alltså det där. Och det är, alltså, det är svårt, och man måste tänka lite i och med att det inte finns ett precis facit till det här, utan det här är ju en stil, va, som vi ska försöka anpassa sig åt. Många gånger brukar jag säga att fundera mycket också på, alltså, det är nästan som man skulle skriva en egen klient för att se hur väl kommer mitt API fungera. Alltså, behöver jag det när jag funderar på hur jag ska bygga vidare? Vad behöver jag för länkar om jag ska konstruera typ en sida för att kunna ta mig vidare i det här vi pratar med och ta sig vidare i staten hela tiden? Det ger ju en hint om vad vi ska få för output tillbaka, kan jag tycka. Många har varit inne, eller nu börjar frågorna komma om även inputen, eller liksom hur man ska dokumentera hur de olika objekten ser ut, om API:et ska göra det också för att vara självförklarande, så att säga, att du ska skicka en post till den här med den här och den här datan och så. Och det, absolut, det kan man ju. Det fanns ju några olika, vi har diskuterat det lite på Slack där. Collection plus JSON och lite olika varianter där man kan få någon typ av template historia kring det. Det kommer inte vara något krav på uppgiften, utan alltså fokusera på outputen i det här och förstå hur det här med hur hypermedia driver applikationsstaten vidare. Och sådana saker. Men det är ju absolut inget. Det är nyttigt att titta på det också, naturligtvis. Och fundera lite kring. Ni kommer få göra lite olika val själva. Jag får mycket frågor vilket som är bäst och sådär. Det är inte alltid helt lätt att svara på. Ni kommer ju skriva en liten rapport till själva inlämningen. Så där har ni ju en chans att motivera olika saker. Jag valde att göra på det här sättet därför att... Så, skulle så också den. Kunna tänkt och gjort så här. Ja, precis. Och det har jag sagt till många som har frågat också, att där har ni ju ändå chansen att förklara sådana saker. Så det har väl dykt upp lite frågor kring det i alla fall. Ja. Annars men då vet är det jag som inte. Det är som det ska. Det är som det ska. Ja, ja, absolut. Nej, annars är det väl inte något speciellt. Tror inte det heller. Inte i den här kursen i alla fall. Nej. Jag vet inte om det är något allmänt. Nej, det tror jag inte. Vi har ju spelat in lite vad som händer här med projekt och exjobb och så. Det ska ni titta på om ni inte har gjort det. Det gjorde jag, Tobbe.
Det kommer ut någon enkät kring de bitarna till er som läser den här kursen och säkert några till då, kring vad man kan tänka sig att göra för typ av projekt och sådär. Vilka tekniker man helst vill jobba med om man kan välja och lite så. Mm. Inga garantier givetvis, men vi försöker väl gå så många till mötes som vi bara kan. Mm. Kring det 612, det flyter väl på i implementationsfasen där nu, så att det är bara att jobba på med OAuth och tokens och ja, mycket sånt nu. Det är mycket sånt nu. Ja. Men det tror jag går bra. Lite webhooks och sådär som ska sättas. Mm. Nej, jag tycker vi tar det där. Ja. Tack för det. Tack, hej.